Kolla, kommer det tillbaka! Wow! För helvete! Debbie, pappa gjorde fruktsallad innan idag. Så. Bahia. Ja, med lök och palsternacka och tomat. Gott, pappa. Gott. Benji, får han göra det? Ja, alltså det är ju bara hår. Det kommer ju växa ut, men alltså, exakt, ja. Benji. Jävligt sant, då börjar jag redan. Varför skit inte så mycket? Alltså. Skitsnyggt, Benji. Men alla vet. Cornelia också. Ursäkta. Jag fixar Astrid. Jag går upp en för Astrid. San, vad fan är det här? Jag funderar vem det där var. Boe! Boe! See what happened when you ask this shit question. Here, Bobash, take little easy. Now you show big, strong man. Very good job. Ask fucking here, shit here. Question like that anymore. Here. Only our trust. Only listen. Only trusted job, people are coming. Not they respect you. Yeah. Good. Yeah, yeah, yeah. Det utströmmar en helt sjuk. Ah! Ser du? Nicole, oh my god, han slåss över dig nu. Ja, det är bara... Fan. Vad kan? Helt till så fan snälla. Inte. För Walker, vad kör du för program då? Hörde ni? Jag lovade det inte. Test och kom in. Fan då. Fan. Alltså jag sa till en. What? I helvete, Memme! Hey, hör du mig, eller? Ja, fan, jag hör dig. Hey, lyssna. Det var sju månader sedan jag var i den här stan. Vet du vem den första jag fucking ser precis nu är? Vem? Min kukmannen. Och kycklingar blir lackmannen. Tagga ner kyckling. Abbo, ja! Vad heter kycklingen? Run. Kyckling är en högtalare. Nej, bluetooth i arselhållet. Vad sa vi? Ta upp händerna! Upp med händerna, sa jag! Ta upp dina händer, sa jag! Nu! Jag flörtar med henne. Om du hade varit min absolut sista chans någonsin att få känna på en kvinna så hade jag ändå tackat. Alltså lyssna. Vet du vad Biltia Makar är? Lyssna, alla svenskar pratar om det där. Nej, vad sa du? Vad händer då, Frank? Ja, oh. En chip kommer lastad. Med vad då? Din mammas fitta. Jag har ammo till dig. Var du är, jag kommer helikopter. Gör du andningsövning? Mindfulness. Föreställ dig att du är grönsak. Du
är en shabby.